Tjabba tjena Nissar, hoppas allt är bra med dig. Jag tänker fortsätta skava på och nöta om våra EHMI och hur man gör där. Och jag gillar ju verkligen det här med HMI och HTML5 och just att det inte kostar någonting om vi använder PLC Next Engineer som grund till det här. Så att vi har pratat tidigare om hur vi importerade bilder. Vi gjorde de här flaggorna, språken och allt det här. Gjorde navigering med den här liten navigation bar så vi kunde hoppa uppåt och neråt och höger och vänster. Sist gjorde vi trendkurvor där vi gjorde en logger session med 2 variabler. De här rampfunktionen och sinusen. Och vad vi ska göra nu är att begränsa rättigheterna så att man måste logga in på de här för att kunna se på den här logger sessionen. Men det här kan man också ha för att till exempel om du skapar en sida som är för servicekillarna, installatörerna, så att inte alla ska komma åt alla inställningar. Vi kan gömma saker. Och här är bara principen för att komma igång. Utan nu tar vi och startar. Häng med här. Det första vi behöver göra nu är att skapa de här användarprofilerna. Och det gör vi genom att gå in i VBM på själva PLC:n, alltså inte EHMI utan själva VBM för att göra de här inställningarna. Så att vad jag gör här nu är att jag startar en browser. Så ska vi se här om jag kan skriva in den där vill inte, en IP-adress 92 68 110 slash sådär. Ska vi se om jag kommer in i den här. Absolut, och det här är ju själva VBM på PLC:n. Då tar vi Easy Configuration. Så loggar jag in här som admin. Sen trycker logga in här. Det verkar som min virtuella maskin har blivit helt kokobäng. Ingenting fungerar. Admin. Går igen. Sådär ja, fantastiskt. Med lite tålamod går det mesta. Men vad vi ska ner här då är att det finns en security. Här i den fliken finns det en inställning som heter User Authentication. Och här vill jag då skapa en användare. Och jag kommer att kalla den för level 5. Och den ska ha nivå level 5. Så jag tar add user. Ska vi skapa ett användarnamn och den ska heta level 5. Och ett hemligt lösenord på den. Level 5. Men säg inte det högt. Det måste vara likadant på båda. Add. Sådär. Då har jag skapat användaren. Nu ska vi ändra rättigheterna för den här. Och det gör jag genom att trycka på Edit User. Och den här ska vara då en EHMI level 1, 2, 3, 4, 5. Upp till 5 och det ska vara en viewer och changer. Den ska ha möjlighet att ändra om jag har gjort någon variabel som vi kan ändra från HMI, ska den ha rättighet till det också. Trycker jag bara på save. Och då heter det sedan level 5 användarnamn. Vad jag gör nu är att jag går in i PLC Next Engineer. Jag har skapat den här användaren. Och sen går jag in här då i HMI Web Services, Security. Och sen här tar jag och använder PLC Next User Management. Ändrar jag till på det här sättet. Och sen tar jag min loggersida här. Som jag har här. Och då dyker det upp någonting som heter, den ser available. Om jag ändrar den här user management. Ser ni att den där fliken available så där försvinner. Den låg här nere. Jag går och gör det en gång till bara för att det ska vara supertydligt. PLC Next User Management. Där.
Så, och den ska vara available om någon med större än lika med user level 5. Så ska man kunna komma åt den där. Så där. Vi tar och testar direkt. Tar kontrollen. Write and start project. Så där, börjar närma sig. Ska jag öppna eHMeet. Så där. Ska se att allting lirar. Språket fungerar. Vi går ner. Och här kommer då den här att falla in. User. Det hemliga lösenordet. Och trycker på login. Voila. Så kan jag se de här superhemliga trendkurvorna. Men det här kan ju du använda till exempel för som sagt om du har någon servicefilur eller när man installerar för att göra grundinställningar, IP-adresser eller vad det nu kan tänkas vara som du gör i eHMeet. Men så här går det till. Och det går att göra för symboler, objekt, allt möjligt. Tack för att du tittade och ha en underbar, härlig eftermiddag, morgon, kväll, vad det nu än är när du ser det här. Sköt om dig. Ciao!